målningen från 1882 föreställer en episod ur Gotlands medeltidshistoria. Valdemar Atterdag brandskattar Visby år 1361. Den är målad av Carl Gustav Hellqvist som var en svensk konstnär som vid den här tiden när han gjorde målningen var bosatt i München. Och det är en av Sveriges kändaste historiemålningar. Historiemåleri, det var en typ av måleri som hade väldigt hög status, som visade viktiga dramatiska händelser ur historien. Och i det svenska historiemåleriet så var det mycket 1600-talets krig som var favoritämnen. Och Hellqvist, han hade börjat på Konstakademin och målat ämnen från reformationen från 1500-talet. Men här har han letat upp ett ämne ur medeltidshistorien. Och det är inte så vanligt faktiskt, det är ett av de få sådana ämnena i det svenska historiemåleriet. Valdemar Atterdag var kung av Danmark och han kom med en armé och kämpade mot först en bondearmé på Gotland. Han ville ta över Gotland och han vann det slaget, fruktansvärt blodigt, massvis med bönder i den här som dödades och som arkeologer har hittat, och man känner till ganska mycket om det här slaget. Men sen så säger källorna, och det finns inte så mycket källor, att han gick in i stan och så sa han till Visbyborna att ni ska fylla de här 3 stora ölkaren med guld och silver, annars så bränner jag ner hela er stad. En slags hård tvångsbeskattningar eller utpressning. Och det är det som man ser på bilden. Så kungen Valdemarus står det på hans baldakin. Han sitter till höger i bilden på ett podium. Men det dramatiska är ju fokuserat här egentligen på den här familjen i förgrunden. Så det är en man med en slags röd mössa med en lång luva. Och han står med en kvinna som man får tänka sig är hans hustru och 2 barn då. Och den här luvan hade Hellqvist sett på en målning från Lübeck av en borgmästare, som att man har föreställt sig att det här var Visbys borgmästare som, och hans hustru här som liksom vill göra uppror mot den här fruktansvärda främmande makten som kommer. Och sen ser man en otäck soldat som har en hjälm med bara springor för ögonen och som ett slags böjda horn med påfågelsfjädrar. Väldigt märkligt föremål, och ett sånt här ägde faktiskt Hellqvist. Han hade det i sin ateljé, man kan se på fotografier, och han står med Danmarks 3 leoparder där på flaggan. Han är liksom en härold. Och till höger i bild en förmögen jude som kommer med sin toppiga hatt, och han har ett slags märke på kappan som märker ut honom. Och det här är naturligtvis en antisemitisk schablon, kan man säga, som var väldigt spridd i 1800-talets Europa och även i Sverige. Men i sanningen var det att det faktiskt inte fanns några judiska handelsmän på Gotland. De var inte tillåtna att bo där. Så att det här är någonting som Hellqvist har lagt till. Och det är mycket andra anakronismer som man brukar peka ut i den här bilden, och det är kanske lätt att hitta på, märka sånt. Men det är ju en väldigt medryckande bild som är lite som en slags operascenografi, har man sagt, att den här familjen står nästan framme som på en scen, och vi identifierar oss med dem, och kanske med den här figuren som blir tagen i kragen av soldaten ute till vänster när han kommer med sina saker. Det finns en gestalt som jag ska avsluta med, och det är en tiggare som har en krycka, går med en trycka. Han har liksom ett träben, och han lägger ner ett enda mynt i det här stora kärlet, så att alla var med och bidrog till den här skatten då, brandskatten. Och det är många föremål på den här bilden som Hellqvist kopierade från andra ställen i världen, men det enda föremålet som finns på ett museum i Visby, det är faktiskt den här tiggarens träben.